Är det någon mer som vill testa? Fast man kände lite. Ja! Det är bara kul. Jag ska lyssna på. Kul, det är tråkigt. Visst var det kul? Ja. Pajar hela den här busken. Okej, nu är det läskigare. Jag följer. Vänta, vi går hit. Det är magplask. Jag tycker jag har magplask. Filma fortfarande. Här gjorde jag magplask över. Så här gör man. Vänta. Fast vänta, jag ska testa en mycket coolare version. Jämsbomb. Titta. Titta här. Aj, fucking. Den här gången gjorde du... Du ska hoppa här! Varför fick du inte här? Det är inte farligt. Det är inte alls farligt. Ännu mer sniglar nu. Hon är den där full. Och där ligger det. Okej, det där ska också filma. Där är min dag! Men gud. Där är 2 slämsniglar. Här.